Hej, välkommen. Nu ska jag lära er en bra övning. Det många problemet med att ändra positionen i kroppen från uppställningen till träffen. Börja räta på sig. Då är det svårt för armarna att kunna gå fritt. Samt att den rörelsen kommer mycket från toppen, och man slänger ut klubban och tappar fart och tappar kontrollen. Prova den här övningen hemma. Ta en barstol eller en stol. Ställ upp er, rumpa mot stolen. Försök behålla i vändningen av svingen att rumpan behålls emot stolen. Blir det att ni tappar vinklarna den vägen, ja, då går ni från stolen. För syftet, bra uppställning. Ställ upp er, rumpa mot stolen. Svinga bak, vändningen. Låt den på rumpan på mot stolen. Då kommer armarna kunna gå fritt och ni kunde få en bra bollträff och kunna stå längre. Prova det hemma. Lycka till. Tack.